Nu har det blivit dags att titta på hur vi deriverar produkter och kvoter. Och det gör vi med hjälp av två stycken nya regler i den här kursen. Så att tillsammans med kedjeregeln så kommer vi nu ha produktregeln och kvotregeln. Och vi ska se hur vi kan använda dem. Ja, så vad är produkt- och kvotregeln? Vad hittar vi dem? Hur funkar det? Ja, nu är det så tacksamt nog att till skillnad från kedjeregeln så står de väldigt tydligt och snällt på formelbladet. Så vi behöver egentligen bara lära oss att använda det. Det ser ut så här. Den översta här, det är produktregeln. Och den får vi när vi har en produkt mellan två stycken funktioner. F och G i det här fallet då. Och det vi tänker oss då, att den derivata som vi får, det är vi kommer ha två stycken bitar som ska adderas med varandra. Då. Och i den första här, ja, då ser vi att F är oderiverad och G är deriverad. Och sen så är det tvärtom här då, att F är deriverad och G är oderiverad. Och egentligen det enda ni behöver tänka på nu, det är att i den första delen ska någon deriveras och sen i den andra delen ska den andra deriveras. Och sen så lägger man bara ihop dem. När det gäller kvotregeln däremot, då ska vi ha en kvot mellan två funktioner, då finns det lite fler krav. Det första kravet är att nämnaren får inte vara noll, därför att vi kan ju inte dela med noll. Så att, kolla på det. Och när vi gör själva deriveringen här, då måste vi tänka på att nu är ordningen viktig. Bland annat för att vi har minus i den där. Men vi tänker oss så här, det finns som en liten ramsa som man kan säga. Täljaren deriverad, multiplicerad med nämnaren oderiverad, minus täljaren oderiverad, multiplicerat med nämnaren deriverad. Ja, det är lite grann som produktregeln egentligen, fast med lite andra varianter. Men vi ska också dela den på nämnaren i kvadrat. Så, täljare deriverad, nämnare oderiverad, minus täljare oderiverad, nämnare deriverad, genom nämnaren i kvadrat. That's it! När det gällde kedjeregeln så var en av de stora problemen att veta när vi skulle använda den. Och vad gäller då för produkt- och kvotregeln? Vi kan börja så här. Ja, om jag har den här funktionen f av x då, som är x. Och då kan vi tänka multiplikation där. Ja, det här kommer att definitivt vara produktregeln. För vi har en produkt mellan någon mängd av min variabel och någon annan mängd av min variabel. Och det är det som är tricket här. Tittar vi här däremot så ser vi att vi har h av x som är e på 1 med 5x delat på x upphöjt med 2 plus 1. Och här har vi någon funktionsbit. Dela på någon funktionsbit. X dyker upp i båda de här. Så att här har vi alltså en kvot. Fortsätter vi här så ser vi att p av a då. Här har vi också en kvot. Vi ser att vi har någon mängd av a delat på någon mängd av a. Så det här har vi alltså kvotregeln. Om vi skulle vilja derivera den då. Medan här, då har vi definitivt en produktregel. Därför att tittar vi på den här så ser vi att okej, okay, det är någon parentes av det här polynomet och så någon bit av det här polynomet. Och sen så bara kör vi. Men på den här sista då har det blivit lite mer lurigt. Här har vi e på ut med 3x plus x kubik genom sin x plus x kvadrat. Ja, nu är det så smidigt här att egentligen det enda vi behöver fundera på det är den här delen. Och här ser vi att vi har någon mängd av vår variabel x delat på någon mängd av vår variabel x. Så det här kommer alltså bli kvotregeln. Den här biten plus x kvadrat, den deriverar vi som vanligt bara. Vi deriverar ju term för term. Där det här får vara ensamt då. Tittar vi här borta på r av x då så ser vi att vi har 1 genom x. Det var den vi gjorde alldeles nyss då. Här skulle man kunna göra kvotregeln på den men vi vet ju vad som händer. Så att här har vi alltså en term och en sista term då. Men här ser vi att vi har x multiplicerat med ln x. X i två stycken bitar här. Det här blir som produktregel då. Så att man får alltså leta efter de här tillfällen där vi har antingen en division eller en multiplikation. Och det är just det här med att vi vet att det är vår variabel som involveras. För man kan ju tänka sig till exempel 2x kan vi ju göra en produktregel på, men det är ganska meningslöst. När vi tidigare tittade på derivatan till trigonometriska funktioner, då hoppade vi över tangens. Vi gjorde bara sinus och cosinus. Men nu när vi har fått produkt- och kvotregeln så ska vi gå tillbaka och titta lite grann på den. Om vi säger så här. Säg att f av x då är lika med tangens för x. Vad är derivatan till den här? Ja, det finns inte mycket att jobba med där, men vi vet sedan innan att tangens för x, det är samma sak som sinus genom cosinus för x. Och titta! Yay, kvotregel! Och så kan vi köra den genom den, för säg att vi tar nu f' av x då. Ja, då ska vi ta och derivera den övre. Då får vi cosinus för x. Och så ska vi då multiplicera med nämnaren då, som är cosinus för x. Sen så ska vi ta minus,
den här övre odereverad då. Så då får vi sinus x från täljaren. Och så ska vi ta och multiplicera med derivatan till nämnaren som råkar vara minus sinus x. Och det här ska nu delas på cos kvadrat för x. Man kan skriva så här eller man kan skriva parentes upphöjt med 2 utanför. Det är ingenting konstigt. Men tar vi och sätter ihop den här lite grann nu så får vi cos kvadrat för x minus. Och så tittar vi här, vi har minus därifrån men vi har minus där också. Så det här kommer alltså bli plus sin kvadrat för x genom cos kvadrat för x. Och nu finns det två vägar vi kan jobba på här. Den första, det är helt enkelt att vi identifierat, oj då, där uppe råkar det bli trigonometriska ettan. Så då blir det här 1 genom cos kvadrat för x. Det andra, som är egentligen samma sak, det är att vi helt enkelt delar allting här uppe på cos kvadrat för x. Och får då 1 plus sin kvadrat för x genom cos kvadrat för x. Men vi vet ju sen innan här att sinus genom cosinus är ju tangens. Så det här blir alltså 1 plus tan kvadrat för x. Så de två varianter som vi har, det är alltså de där. Dyker upp på formelbladet, men det är så vi får fram dem. Vi tar väl och kör ett par exempel till då. Och det här var ju funktionen som vi tittade på tidigare och vi bestämde oss för vilken typ av regel vi skulle använda. Vi kan ju börja med den här f av x då, som vi sa att vi skulle använda produktregeln på. Och då ser vi för att det är en multiplikation emellan här. Så att vi tänker då att f prim av x. Ja, då ska vi börja med att derivera vårt x då. Så att det blir 1 multiplicerat med e på ett med x. Plus då, tvärtom, då får vi x e på ett med x. Sätter vi ihop den här så får vi e på ett med x plus x e upp ett med x. Och sen är vi färdiga. Man kan ta och stöka om den här lite grann om man vill, men nej, det räcker sådär. När vi går till g av x här då, ja då ser vi att vi har två stycken ganska uppenbara produkter då. Det var det vi pratade om tidigare. Multiplikationen är emellan där så att vi tänker att g prim av x. Ja, då börjar vi kanske med att derivera den här då. Det gör ju ingen skillnad vilken vi väljer, men vi kan ju börja med att derivera den. Så vi får då 2. Och så tänker vi att den andra får odereverad. X kvadrat minus x. Plus då, tvärtom. 2x plus 3. Ska multiplicera med derivatorn av den där som är då 2x plus 1. Och så visst, man kan multiplicera in och stöka ihop och sådär om vi vill, men nej. Målet var ju derivera och det har vi gjort så att jag lämnar det sådär för att spara lite tid. Vårt sista exempel för att balansera upp är ju en kvotregel. Vi ser att det är någon mängd av x genom någon mängd av x. Så att vi tänker då, vi har ju vår h av x, så då får vi h' av x. Det är ju viktigt att tänka på att det är ju faktiskt den vi anser att derivera för som ska dyka upp så att vi får kvotregler, kedjeregler och sådär. Men, om vi fortsätter härifrån. Ja, nu vet vi att vi ska ta derivera det som står där uppe. Så att vi får 5e upphöjt med 5x. Multiplicerat med hela vår nämnare då. X kvadrat plus 1. Här var det viktigt med ordningen. Minus. Och så gör vi tvärtom då. E upphöjt med 5x står kvar odereverad. Och så derivatan av det som står här nere då. 2x. Genom x upphöjt med 2 plus 1 i kvadrat. Och som jag gjorde här uppe, jag lämnar det så här. Visst, ska vi ta och kanske svara på någonting och så, då får man väl kanske ta och snygga till den här lite grann. Men ärligt talat, det känns som slöseri med tid. Hittills har vi ju tittat på kedjeregeln för sig, produktregeln och kvotregeln för sig. Men finns det faktiskt tillfällen där vi måste kombinera de här? Ja, tyvärr är det så att ibland så kan vi få funktioner som innehåller massvis med varianter. Vi kan ha kedjeregeln flera gånger eller vi kan ha en kombination av kedjeregel och produktregel. Vi kan till och med ibland ha, om vi har riktigt otur, kedjeregeln, produktregeln och kvotregeln i en och samma. Vi ska titta på en liten kombinerad variant här lite snabbt. Säg att vi har den här. Nu har vi f av x som är sin x som ska multipliceras här då med e upphöjt med 2x plus 1. Och tittar man bara på den här så säger jag okej. Den stora funktionen som vi har att jobba med här, alltså den stora regeln, det kommer vara produktregeln. För vi har någonting multiplicerat med någonting här då. Och det är ju x som vi ska derivera för, så att okej, dyker upp i båda. Så tittar vi på den här nu. Det kan vi tänka oss, säg att vi vill derivera den här först då. Ja, då får vi cosinus för x. Och så behåller vi den andra. Så vi får e på ett med
2x plus 1. Ja, så bra så långt, det var ju liksom inte konstigt. Men vad händer nu då? Nu ska vi behålla sinus för x här. Och så ska vi derivera den där. Men vänta. E upphöjt med 2x plus 1. Det där är ju en kedjeregel det där. Det här är ju en yttre funktion e upphöjt med. Och en inre funktion 2x plus 1. Hopp. Ja, då får vi väl göra det då. Så att här kommer vi alltså få då. Där vi ska multiplicera på e upphöjt med 2x plus 1. Men så måste vi multiplicera på vår inre derivata 2 på den där. För att vi måste ju derivera den där biten. Och multiplicera på den. Så att här behöver man tänka på. Man tittar på den regel som är den största, mest omslutande regel. Och sen så får man gå in och så när man ska göra bitar i den så att säga. Hade det varit så att till exempel den här hade varit en kvotregel i sig självt. Ja, då hade vi behövt gjort kvotregeln när vi skulle ta och derivera den biten. Men man måste ibland kombinera dem. Och kedjeregeln är den som tenderar att smyga in lite överallt här då. Och det är också den som tenderar att vara svårast att upptäcka när den gör det. Produkt- och kvotregeln här är, som ni kanske har märkt, ganska enkla att se när de dyker upp. Men det som är viktigt i den här kursen är att man tränar på sin användning, vet lite olika tillfällen när de dyker upp och just det här med att man jobbar med sin derivering tills man känner sig bekväm.